44,5 tonn. En aksje har minsket i verdi enligt tabellen, så vi skal vite 1, 3, 6, eller, ok, vi skriver det også. 242, 3, 212, 6, 185, sen 8, 869. Anpassa en exponential funktion till värdena i tabellen. Ska vi ta graf 1 då. Ser ut sådär. Ska vi kalk. Men den här gången ska vara exponential funktion. Så vi trycker F6. Sådär x. Så vi trycker F3. Ska vi ta inte den här. Inte den med e. Vill man sätta den här, så har vi, som de har sagt där, A multiplicerar med B upp till X. A är vår F2, trycker jag nu. Så som ni ser, den minskar med 0,05. Därför det kommer 0,95 där. 251 från början. Och den minskar 5%. Så svara denna, vad kostade aktien i inköp enligt funktionen? Och den här, det här är vår C. Och sen det blev bara, stackaren som hade den aktien. Så om vi drar nu då, ser det så här. Så. Det ser ut så. Den följer om 2, sen lite där. Så, om jag går tillbaka en gång till. Så att ni ser. Där är vår C200. Så har vi I är lika med 251. Multiplicerar med 0,95 och på till X.